Harry tar sig ner mot kortlinjen, håller den bollen i spel. Där bort stoppen kommer Rasmus Elm i ribban. Och Källström i målet där, Sverige! Kim Källström! Ja, det där målet var fruktansvärt viktigt att det kom i det här skedet. Och det är härligt att se att det är Behrang Zafari som fyller på sin vänsterkant ordentligt. Och står både för inspelet till Marcus Berg och också står för inlägget som Rasmus Elm i bortre stolpen. Använder en volley. Och sen blir det ju bara för Kim att tacka och ta emot. Oerhört viktigt mål för Sverige. Tänk att det ska vara så skönt att få göra mål på Malta. Ja, men det där var viktigt. Efter den här, ska vi säga, ganska knacka inledningen på matchen så kom det där alldeles, alldeles perfekt. Och det här krampaktiga kvalet. Kim Källström. Hej, Majstorovic! Där är det i mål! Äntligen! Där sitter han äntligen! Daniel Majstorovic! Ja, vad roligt för Daniel som har haft många, många lägen i landskamperna nu men inte fått sträcka händerna i luften. Och det är ett precisionsjobb av Källström. Fixa. Oj, vad viktigt. Och där får Sverige det tidiga målet i andra halvlek och det är en av Sveriges bästa spelare i det här kvalet så här långt. Daniel Majstorovic som sätter till pannan. Titta så fint han kommer upp. Och så armarna i luften. Härligt. Kim Källström serverar med en perfekt slagen hörna. Och Majstorovic nätar för andra gången i svensk landslagsfotboll. Första tävlingsmålet. Klackar bollen fram till Ibrahimovic och stöter bollen via Hogg och det är mål! Slattan Ibrahimovic stöter! Härligt av Rasmus Elm också. Liksom visar att han har en dimension i sin fotboll som kan bli riktigt, riktigt intressant. Och så skönt att de får göra det där då. Då är han i protokollet igen. Senast två mot Spanien i EM förra sommaren. Nu har Zlatan Ibrahimovic gjort mål i landslaget igen. Titta på den här lilla fina skarven från Rasmus Elm. Väl maskerad. Och så lyftningen då som han är på Hogg, men det räcker inte. Och det är 3-0. En Zlatan-roll där med... Ja, men det där är ju liksom fotbollsgener i den lite högre skolan. Och det är också intressant och roligt att det ger resultat. Och att Zlatan håller kylan och kan göra mål på det där. Det blir ju riktigt, riktigt vackert. Nu kör vi. Nu kör vi. Två till så är vi förbi Portugal i tabellen. Zafari. Smeka in bollen med sin vänsterfot, han väljer Ibrahimovic istället. Viktor Elm, tillbaka mot Ibrahimovic som sätter in den efter Marcus Berg! Marcus Berg, 4-0! Så ser det ut. Nu börjar hända saker på Ullevin. Magic, magic. Nu rullar Sverige upp Malta och det är tre snabba mål i öppningen av andra halvlek. Och titta på den här förlösande glädjen hos spelarna. Så alla de trasiga nerver som den här matchen började med, nu är förlösningen där. Och det är kroppsspråk och den sammanhållning man visar där. Och den killen kunde ju också dra lite på mungiperna. För det här är ju ändå väldigt, väldigt skönt. Passen sitter perfekt och Marcus Berg nätar för första gången i landslaget serverad av Ibrahimovic. Viktor Elm ligger också bakom det hela. Det är självklart att det är precision i hela det där inlägget. Och Marcus Berg är då på den plats som han har näsan för. Det är 5 minuter, 3 mål i andra halvlek.